Ladies and gentlemen, we are about to take off. Spänn fast säkerhetsbältena, för nu får vi. Tjena lite squad, välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Woo! Let's go, jag är taggad. Det är fredag, mina damer och herrar. Jag frågar på Instagram. Hej hörni, jag känner för en Q&A. Ställ frågor. Och ni har ställt frågor. Vincent199 frågar: ska vi lägga upp lite Among Us? Om ni vill se det, för jag brukar faktiskt spela det med mina kompisar. Om ni vill se det får ni kommentera. En kan kommentera och så gillar ni den kommentaren bara, så kan jag fixa en sån video till. Det ska vara jäkligt kul tror jag. Adam Aslund frågar: kan du göra mer gymvideos? Ja Adam, det här är någonting jag funderar på. Jag vill börja ladda upp mer gymvideos igen. Jag är mer taggad på det. Ja, det kommer absolut. Julia Valkeapa frågar: sämsta och bästa med att bo på Åland? Det har jag svarat på förut va? Det har jag svarat på förut. Gå och kolla på min från förra sommaren. Här är en som vill vara anonym. Hur var din högstadietid? Bara för att jag hade en YouTube-kanal liksom. Jag var ett lätt offer att hacka på liksom. Det fanns en anledning att hacka på mig. Så högstadiet det var skit alltså. Jag önskar att jag hade en sån högstadietid som man ser liksom i filmerna eller som i High School Musical. Men ja, det är ju klart att man önskar att man fick en bra högstadietid, för man lever ju bara en gång, så jag kommer ju aldrig få den tiden tillbaks. Men det är som det är. Jag lärde mig en hel del från den tiden. Ja, man blir ödmjukare, man får mer förståelse när man själv har varit i den sitsen och sånt där. Så att det är som det är helt enkelt. Lis dotter frågar: om du skulle få göra en collab med vilken youtuber som helst, vem skulle det vara och vad skulle ni göra? Vem som helst, då ska jag helst vilja vara med och göra en video med David Dobrik. Det är min inspiration. Jag älskar det han gör. Man ser det att jag får väldigt mycket inspiration från han på mina videos. Jag älskar bara idén att filma med sina vänner liksom. Det är en sån här grej att varför tänkte ingen på det förut? Att filma sina vänner när man har roligt med dem. Det känns som att man är med i kompisängen liksom. Men jag skulle vilja filma med David Dobrik. Och då skulle jag liksom bara vilja göra en vanlig vlogg med han. Till exempel när man åker runt på fester och gör något galet. Eller bara där hitta på några sketcher. Det skulle vara så jäkla kul. Safira Berglund frågar: räkna upp dina topp 3 bästa vänner att gymma med. Nej. Adam Aslund frågar igen: vad är dina PBs i squat, bänk och mark? Mina PBs, ni som inga vet vad det betyder, personligt bästa. Det jag tar i squat, det var länge sedan jag maxade i squat. Just nu tror jag att jag tar runt 100, strax runt 100. Bänk tar jag 115 i. Och mark, det kan jag inte svara på. Senast jag gjorde det tror jag att jag tog typ runt 110. Jag ska faktiskt testa här snart, kolla mina personligt bästa i squat och mark. Men bänk brukar köra mycket och där är mitt rekord 115. Jimmy Björk frågar, han har två frågor. Hur lång är du? Jag är 1,82, 1,83. Summera din sommar. Hur har du haft det i dessa tider? Well, låt mig säga så här. Nej men oj! What a lovely day! Kör av han! Anton och Saker frågar: favoritmat, vet du vad Anton? Det beror på helt på dagarna. Men sushi, uff. Det är gott. All right hörni, ladies and gentlemen, that's it for today. Tack så jättemycket för att ni kollade på dagens video hörni. Jag uppskattar era frågor så otroligt mycket. Det är så roligt, alltså på riktigt, genuint. Det är så roligt när ni liksom skriver till mig, ställer frågor. Bara så här allmänt också, att det är alltid roligt att se att folk alls tar sig tiden att skriva sånt till mig. Jag uppskattar det som fasen i alla fall. Om ni vill ha mer Q&As, gilla jättegärna videon. Ni kommer se på mitt innehåll att det kommer bli mer struktur. Jag vet att det har varit lite rådigt här på senaste, för jag har försökt hitta mig själv lite, vad jag vill göra och sånt. Men efter den här videon kommer det bli mer struktur. Ni kommer se det. Tack för att ni har kollat på dagens video. Gilla, kommentera, prenumerera hörni. Ha en trevlig helg. Puss och kram.
The club empty. I'm from the dirty side, the bottom, yeah, the bio. Red slime, gray Balenciaga. Y'all, Fredas feelings. Okay.